Här bakom mig så jobbas det på brännan för fullt i vanlig ordning. Men turisterna, de har faktiskt fått flytta ner lite grann på stranden. För att den här helgen är det nämligen dags för Global Champions Tour. Och världens bästa hästar och ryttare har intagit Miami Beach. När man tänker på Miami så tänker man ju Will Smith och massa bikinibrudar och en riktigt cool strand och massa barer och nattliv och sånt. Och det är precis som det är här. Bara stå upp en hoppbana så här mitt i alltihopa och kunna tävla här och publiken hänger över räcket när de har deras semester och badar och solar och det är helt fantastiskt att ha den atmosfären. I think it's the whole venue of having amazing riders with beautiful horses here on the beach. I mean, what a contrast. Och kanske är det just det där extraordinära som har gjort att den här touren faktiskt har förändrat förutsättningarna för hoppsportens toppskikt. Den har dratt upp hela vår hoppsport. Konkurrensen har blivit mer mellan tävlingar till tävlingar. Och kvaliteten på allting har höjt sig väldigt mycket de sista, säger vi, 10 åren. I den första deltävlingen av 15 så red Rolf Göran sin andra häst, Unita Ask. Och eftersom det blir mycket flygande hit och dit för hästarna så gäller det att man hela tiden planerar framåt för ett lyckat upplägg. Jo, det är många deltävlingar det är det, och det kan man aldrig klara med en och samma häst. Så därför så försöker man att planera in det så man har den hästen som man kommer med så bra som möjligt ifrån. Och så gör den kanske en eller två tävlingar och sen får någon av de andra lov att ta vid. Och då försöker man planera in den tävlingsplanen för den andra hästen där så den är på gott humör och den ska hoppa fint när det så är nästa Global Champions Tour. Tyvärr så gav inte den inledande omgången i Miami något resultat att riktigt räkna med. Så Rolf Göran fokuserar redan framåt mot deltävling nummer 2 i Mexico City. Att vi måste räkna 8 resultat. Så att även om jag gör ett 9:e resultat eller jag till och med får ett 10:e resultat så får jag lov att räkna bort mitt sämsta resultat i det fallet. Så därför är ingenting egentligen förlorat med en deltävling, men givetvis chanserna blir allt mindre. För att han är en av de absolut skickligaste ryttarna i världen så han kan ju vinna i alla fall. Man känner lite mer för de som är från samma land och som är från Sverige givetvis. Jag har sett Daniel här ett par dagar och det har sett jättefint ut. Han har varit felfri de allra flesta gångerna. Min häst som jag rider, han heter Acapulco och han är 11 år. Jag har haft han i 3 år nu. Det är precis sådana häst man vill ha som vet vad sporten går ut på. Hålla alla bummarna kvar i skålarna och gå felfritt. Och Daniel, han avrundar sin helg på den 2-stjärniga touren med en 7:e placering. Och det var bara skitfräckt att få vara här och se det och rida framför den här publiken och vara felfri och ha en bra helg. Gör det ännu roligare faktiskt. Så en fantastisk upplevelse.